Är vi klar? Nu står vi här med Mikael Dahlberg, anfallare i HIF som nyss har förlorat med 2-0 mot Häcken hemma. Vad är det som händer idag? Vi kommer inte upp i den nivå vi ska, framförallt i första halvlek, och då är Häcken skickliga och de får exakt den match som de vill ha, där de kan kontra på oss och ställa om snabbt och därigenom skapa chanser. Du har ändå varit rätt het de senaste matcherna. Hur tyckte du själv det kändes där framme i anfallsspelet? Nej, det var okej. Vi hade lite, de spelade med fembackslinje, så det var lite trängre än vad det brukar vara. Och då blev att vi förlorade bollen lite framför deras backlinje lite för mycket, och då blev några farliga omställningar. Sen så, klart man vill alltid känna att man har skapat mer. Det snackas en del i publiken här, hörde jag i pausen, att de har svårt att se en spelidé. Vad säger du själv om det? Hur tycker du om er struktur? Nej, den finns ju där. Vi vet att vi ska göra det, bara att vi inte utför det tillräckligt bra idag. Varför tror du att det blir så? Ja, det kan vara svårt att så här direkt efteråt säga. Vi får titta på exakt vad som händer. Men det är lite väl mycket misstag och felbeslut som Häcken straffar oss på. Det är bara dagar bort till returen igen. Är det en fördel eller en nackdel, tror du? Det är väl en vecka, så det är väl som det alltid är egentligen. Så det är normal. En normal vecka blir det. Jag tänkte att det var just Häcken. Okej. Ja, det kan man föra det, för då vet vi vad vi har att vänta. Tack så mycket. Tack.